First, when there's nothing but a slow glowing dream, that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone, I have cried silent tears full of pride. Wrap around. Matilda med What a feeling. Varsågod, Anders. Ja, det här var ju absolut inte dåligt. Det kan jag säga oss. Men om man hör själv min personliga smak så tycker jag det ballast i början. Där känner jag att där är du på något sätt. Sen gjorde du andra halvan jättebra. Perfekt sång, inte mycket surt. Och vad ska man säga, det är skitbra. Tack så jättemycket. La gratte. Det är de coola tjejernas kväll ikväll, det är helt klart så. Du gör det här jättebra. Laila sa i början när vi träffade dig på den här resan att det skulle vara svårt för dig att utvecklas och kändes så färdig. Det är intressant att du faktiskt ikväll blottade exakt vad du kan jobba på. För i början på låten satt och var den här lågmälda Matilda Gratte som kommer vara jättebekväm på jazzklubbarna när de sjunger sina soul-låtar och du kan bygga en karriär på det. Men när du reser upp ikväll och är så här snyggt stylad och ser så här bra ut, då vill man bara se dina dance moves. Och det är där du skulle kunna jobba. För du skulle kunna bli mycket, mycket bredare artist än vad du någonsin har tänkt dig. Du har jättepotential när du går upp och börjar göra moves i den här låten. Tack. Jag älskar att se det. Det är helt sant, jag har inget önskemål. Det här är ju ett jättelyft från förra veckan, verkligen. Och jag gillar början där man får känna av dig, det är din stil. Du gör det lite på ditt eget sätt. Och sen när du drar igång. Så jag kan inte sluta tänka på, om jag sluter ögonen så känns det som att jag får upp bilder av Rita Franklin, Alicia Keys och så tittar jag, så ser jag lilla Matilda. Den rösten i den där lilla kroppen. Är det häftigt? Tack så jättemycket.